Gyökeresi vidare mot Chan. Det är bra inlägg mot Gomez. Gammal Mario Gomez. Alltså i Besiktas. Nytt lyft och det är Hummel som är framme. Bra utav Dyer. Och så är det Hummel som ser det vattnesam ute. Ösig. Han har stått läge för oss. Extra sugen. Presterar under EM-slutspelet. Hade ju flytt att bli skadad i sista matchen inför VM. Fick inte vara. Ösig. Ali snor åt sig bollen. Kane. Håller undan men ganska ensam. Kommer Hector också men hittar in mot Welbeck. Welbeck tar för god tid på sig. Och så är det... Ja, när England kommer till avslut så gör man det ofta. Ja, vi ser att det är inte riktigt dåligt. Ösig. Kroos. Har med sig Hector. Väljer eget avslut och inte! Kroos gör sitt tionde landslagsmål. Avancerar framåt och ser löpningen kommer och sen väljer han här då att dra till och det är mot första stolpen och det måste Tyskland. Vi har alltså Forster i mål. Battlen utbytt och det är en otäck boll som han inne. Det är Ali. Fyra spelare på väg framåt för England. Ali tar skott ifrån distans och det är bra avslut och det är typ mycket som verkar betynga honom. Han har gjort en riktigt bra första halvlek och start. Welbeck är det som jagar. Chan. Ja, lyckas inte täcka ut den där. Det är bra gjort av Welbeck. Hittar framåt Henderson och det är... Royce. Khedira lyfter mot Gomez och då är han på. Khedira med passningen. Kane låter upp och det är Klein som inte... Har vi möjligheter igen då för England och Smalling. Det är bra gjort av Kane. Kane kan komma till avslut och Kane är mål! Smalling når inte riktigt än upp och så är det bra gjort här av Kane. Han gör en Cruyff-fint och då ser Kane och Vardy tillsammans här. Sista 20. Welbeck. Mot Lallana, Kane har vi skottläge och det är räddning från Neuer. Gick sparkar ifrån engelsmännen. Det här är riktigt bra gjort och så avslutet ifrån Ali inte dömt. Bra räddning vidare mot Barkley har med sig Klein. Klein söker inlägg mot Vardy. Vilken borta mot Tyskland på Olympiastadion i Berlin. Barkley. Ja, det där bra gjort av Barkley. Hittar in mot Henderson. Henderson tittar upp. Tar skott. Ja, det är inte långt och bort därifrån. För att han ska vara lugn. Här kommer Dele Alli. Ja, det är så nära också. Ja, de spelar som sagt med ett stort risktagande. Tyskland. Och när Henderson lyfter in den här hörnan. Här kommer över nicken. Vilken andra halvlek vi har fått se. Han var stark, han är där, Dyer.